Till de brinnande facklarnas sken så rullar vi in i skuggtemplet. Och ni får ett tagga link för vad som komma skall här. Och vi får användning av ett gammalt kärt föremål redan i början här. Nämligen våran longshot. Så vi drar en longshot över här. Vi skjuter bollen över halva plan och drar en longshot in i mål som IFKs premiärmatch mot Djurgården hemma. Och vissa av de här väggarna pratar med oss. Ja, det här templet börjar redan bli sjukt. Och vi kan använda Lens of Truth även här för att gå igenom väggar. Precis som, ja, som vi gjorde i Bottom of the Well för 7 år sedan. Och ni vill också prata med mig. Ja, det finns inget vettigt ni har att säga. Men det är väl ert sätt att välkomna mig, antar jag. Och här så måste vi hitta en speciell ingång. För en liten speciell miniboss-strid faktiskt. Ett kärt återseende för 7 år sedan. Och var har vi sett de här händerna förut? Och vem har vi sett annars i det här sammanhanget förut? Jo, det är den äckliga pedofilen Järnslukaren. Som rör sig så äckligt mot mig. Ja, och bit mig inte. Det är fult att bita folk. Kom hit med dig, för nu är jag overpowered med mitt Goron Sword. Ta den och den. Ja, jag går iväg du då. Men jag vill ju slå dig med mitt svärd. Och så går du under jorden. Ja, var sån då. Ska prova att döda dina händer här. Nej, nej. Skitsamma då. Du låter mig inte döda dina händer. Alltså, jag antar att det är hans händer, men... Eller vad fan det nu är. Det är väl typ andra som ser likadan ut som honom som sticker upp sina händer bara för att hjälpa honom i den här striden mot mig. Ja, där fick du. Men du lämnar i alla fall hjärta. Så mycket hjärta har du i alla fall i kroppen att du kan lämna hjärtan efter dig. Som jag kan dra nytta av. Så jag inte dör mot dig. Ja, jag hoppas inte att den här striden ska ta allt för lång tid. Kom hit med dig så ska du straffas för att du tafsar på mig. Ja, jag har faktiskt vissa grejer här som är privat egendom. Till exempel my balls. You ain't seen my balls. Och du kommer aldrig få göra det heller. För nu så gav jag dig det sista hugget med svärdet och du är nere. Haha. Ägd. Gallret öppnas. Och vi får en swirly, swirly golden chest. Woohoo. Whoop-de-doo. Åh, du har lärt dig att ta kistan från rätt håll, Link. Det är bra. Jag har lärt dig att man ska ta det framifrån och inte bakifrån. Du. Och vi får hoverboots som vi kan använda för att gå över ställen där det inte finns någon fast mark under en kort stund. Och vi måste bara vara modiga och lita på stövlarna. Att de kommer göra sitt jobb och hålla löftet om att de ska hålla oss över marken. Och Nasse hade lärt sig att han skulle hålla huvudet över vattnet. Alltså, finns det ingen karta här? Alltså, jag vet att det ska finnas någonstans. Ja, annars får jag bara köra det här stället utan karta. Hur nu det kommer gå. Jag skiter i det, jag kör vidare här. Men jag har en känsla av att jag kommer att få ångra det här senare. Så då kommer det bara att bli att jag kommer få gå och köpa lite mer mjölk. Om det skulle visa sig att det blir problem utan karta. Men vi kan göra det här istället. Hitta på oss våra hoverboots. Och så ska vi vrida den här höken som tonar upp sina vingar. Mot den väggen där vi gick in i tidigare faktiskt. För det är väldigt viktigt att man vrider den här rätt. För annars så kommer typ golvet under den att falla ner. Ja, och så dör man då. Ja, det var rätt. Så kommer det här gallret att öppnas. Och vi kan springa in i munnen på den här fula varelsen. Alltså, du vet väl att det bara är små barn som räcker ut tungan. Jag trodde att du var lite mer mogen än så, men... Ja, ja. Så vi tar på oss våra vanliga skor så att vi inte glider allt för mycket. Och springer in i otrevliga grejer. Och så tar vi fram en bomb. Bansai! Ja, han behöver tydligen 2. Så det blir en double cheeseburger. Akta så du inte får en heart attack because of too many cheeseburgers. Så kommer vi in här och vi har en bekant grej från isgrottan. Fast den här gången är det 2 äckliga
liegubbar som snurrar omkring med varsin lie här och vill skära huvudet av oss. Så vi måste bara samla in alla silver rupees här för att öppna dörren till något gött. Och nu tror jag bara att vi har en kvar här. Så vi måste använda våran long shot. Ta oss upp till en högre nivå. Utan att ni skär med eran lie på mig. Men sluta! Kan jag få göra det här i fred? Om du kan sikta, Link. Yes! Så öppnas grinden till en liten rolig grej faktiskt. Som vi måste ta oss till utan att bli skurna av lien. Och i den så har vi... en small key! Woohoo! Ja, det var helt klart värt att samla ihop alla rupees för att ha en small key och undvika de här liarna. Alltså, jag vet inte vad Project Runway-juryn hade sagt om den där utstyrseln som de där liemännen har. Jag hade helt klart i alla fall inte kommit med i topp 3 på snyggaste modet. Och här så ska vi faktiskt lägga en bomb för att kunna ta oss förbi den här väggen och undvika lasern som den här otrevliga fienden spottar ut från ögat. Ja, det hade ändå varit rätt så coolt om man kunde haft en sån förmåga att bara skjuta laser på såna personer som stör en. Om någon hade börjat bråka med en på stan så hade man bara kunnat sagt ja, nu ska du få smaka på lasern från mitt öga. Sen bara skjutit laser. What? Och här har vi faktiskt triple enemy. Triple troubled way. Och den tredje trouble kommer här. Så då bara spetsar man... deras själa med sin longshot. Ska du få smaka på styrkan precis som den där fienden i Fire Temple i slutet där. Och här har vi några otrevliga giljotiner som man använder på typ medeltiden för att döda folk med. Alltså rätt så sjukt. Men då hade man såna här konstiga idéer om att ja, nu har du begått ett riktigt allvarligt brott så nu ska du straffas med i Guds namn så ska du bli halshuggen eller något sånt. Herregud. Och förhoppningsvis ska inte det hända oss här. Och en annan bekant fiende. Det är många bekanta ansikten som vi återser här. Och inte minst du. Hur du har hittat hit från Forest Temple. Och de här så kan man faktiskt slå ner från plattformen. Så här bara. Haha. Ha en trevlig luftfärd ner. Ska vi se. Nu ska vi ta på oss våra hoverboots och ta oss över på den här plattformen som rör sig upp och ner. Kom igen, Link! Nej! Åh! Alltså, vad var det där egentligen? Vad var det där egentligen? Jag vet att det där ska gå, men nu är inte spelet med mig. Åh, dumma spel. Och jag väntar lite här så att jag är säker på att jag kommer till på en tillräckligt hög höjd här. Så att vi kan ta oss upp till nästa plattform. Alltså, det var rätt så länge sedan jag körde det här templet. Och jag tycker det är rörigt på ett annat sätt än vad vattentemplet är. För i vattentemplet så är det så många smågångar överallt. Så man måste liksom hålla koll på i vilket rum man har varit exakt hela tiden. Och inte riktigt samma sätt här i skuggtemplet. Fast det är ändå rörigt på ett annat sätt så att vi får se hur det går. Och vi får se hur det går när vi ska undvika den här laser ring of fire. Blue ring of fire. Ta en vixblå för en frisk andedräkt och kasta en bomb för a bigger explosion. The longer that you hold back, the bigger the explosion. Och den fanns under honom. Ja, det där var ett bra gömställe du tyckte att du hade kommit på, va? Alltså, har ni varit med någon gång? Det är precis som när man lägger pussel. Ja, det, som att den där rupin fanns under honom. Så kan man inte hitta sista pusselbiten. Och så ligger den precis under den, liksom att man sitter på den eller någonting. Här måste vi använda våran Lens of Truth igen. Man kan se så många konstiga grejer med Lens of Truth. Precis som att man äter en viss svamp. Så kan man se alla möjliga konstiga grejer. Typ att grenarna i skogen kommer närmare en och bara försöker grabba tag i en. Come to me, little boy. Into the big arms of the tree. Och det här är typ vårt skydd mot de här spikarna som åker upp och ner. Upside down, do-do-do-do-do-do-do-do-do. Under my umbrella, Ella.
Ella, Link, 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 skydda sig med paraplyt, flyt, flyt, du. Alltså, ja, jag knuffade den en viss för långt, så jag får göra det från andra hållet och dra den bakifrån. Alltså, herregud, det är bakifrån hela tiden här. Och den här skattkistan, där har vi... Vi har arrows, som om jag verkligen behövde det. Det kommer faktiskt att vara användning för det lite senare, men inte än på ett tag i alla fall. Så, Link, vad tycker du egentligen är jobbigast? Att dra det här bakifrån? Eller att putta den framifrån alldeles för långt så att du får spikarna rätt i huvudet? Alltså, man kan ju bara föreställa sig hur det skulle kunna ha sett ut. Om man inte censurerade bort det så det bara blir svart, hur de där spikarna penetrerar Links hjärna så att all lik får bara läcker ut och ramla på golvet. Ja, där drog jag det lite för långt kanske, men jag fick bara upp en sån bild i huvudet hur det hade kunnat se ut. Precis som Conker's Bad Fur Day om man dör där, om ni nu har sett det. Och i det avseendet så känner man bara, nej, det är inte ett spel för barn. Även fast det är liksom vissa grejer man gör i det spelet som man känner bara att det hade kunnat vara mer ett barnsligt spel än att personer i min ålder spelade. Och nu så måste vi ta oss upp här och över till andra sidan. Ovanför så är de här sakerna inte så elaka, det är mer under som de vänder taggarna utåt och vill en illa. Så nu ska vi leka lite med utmana ödet och rulla under de här spikarna. Det gäller bara att man tar det lugnt och inte stressar här. Man vet i alla fall att man är garanterad att räddas på en av dem. Med tanke på att de spikarna går rakt ner i blocket. Så länge man har det på ett ställe så är man mer eller mindre garanterad att klara sig. Så nu ska vi kolla vad som finns i den här kistan. Här har vi säkert något roligt. Hej! 1, 2, 3, hej! Och vi har en small key, woohoo! Ska vi se, alltså jag tror att det var i det här rummet att det fanns någon mer, att det typ fanns en sån här dörr som man kunde gå igenom, men ja, jag vet inte riktigt. Så länge sedan man spelade detta så, alltså, det känns typ nästan som om jag gör det här blind, men åh, varför tog jag inte kartan för? Så att jag kan se vilka kister och sånt jag har tagit och vilka rum jag har varit i, men det ser ut som det är dags att gå och köpa lite mer mjölk. Det är nog bäst det med tanke på att jag inte hittar här. Så att vi har mer problem att ta itu med. Åh, vänta nu. Ja, jag tror jag vet. Vänta lite. Men först så ska du och jag ha en liten svärdsduell. Vilket är egentligen bäst? Ditt fjärde leksakets svärd eller mitt Big Goron Sword? Det ska vi snart ta reda på. Kom igen. Åh, så där fick jag dig. Vänta, jag ska testa en grej här nu. Om jag använder... Ja, såklart. Man har ju liksom Lens of Truth av en anledning här. Så nu dyker de här plattformarna upp. Så vi kan gå till nästa dörr där vi ser vad som finns i nästa avsnitt av Ocarina of Time. Tack för att ni tittade. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!